Det var två mans här. Det är Jakob Astonkon och Borgarstjåren Sona Jakobsen och till lockar vi Gottle och Greip och dubbelta Greip och allt det där. Jo, tack för det. Ja, tack för det. Jakob, I må arga det var visst när det var signet. Du skriver om halva Greiper och rasta Greiper och vad det. Nu har du två Greiper I väster. Kan du inte tia bara vara glad nu? Så fällt det är glad nu. Det ser så. Men vad ska du göra hvis du nu tappar? Det så. Så är det bara shit happens. Det är ju urgent där. Så nu helt om den mannen. Ja, jag vet så han är inte galen. Han tar sig ut så näck men vi firar ju och vi känner. Vi vill gå igen och lycka. Jag är sannolikt. Jakob, heter en sövlig där till inte andra fel I förrjun som har mäkna vunnit Greiperna till bägge kvinnor och man och samma kapikarar. Det har det just I SO nu. Men det är något att förställa där för näkon så jag det lyckas som lite lunda runt och floppat ner väster. Ja, det är så stort lite att du tycker såna vi är det. Jag minns faktiskt att det ser ju såna en affär. Det var ju I 2003 för det att Raiko där kom va. Om man får ta skulle vi först skulle vi 4 år halt jag säger upp I mästardalten av kvinnor och 4 år att han skulle ta vunnit. Men att det blev så ekvisligt som nu, det är man kanske inte räkna vi. Men det minns det att jag säger nämligen vi såna. Så att planen är väldigt omstans. Vi var resten sen I was hemma då vi kom och vi Raiko och börjar nu Borsko va. Om Borsko och Bocci Boban så spelade vi det. Det blev tvillingar. Vi var sen driva sam om vi skulle göra det. Men vi blev så samförda om att Parby skulle lyfta några mer. Och nettopp det att vi inte bara skulle ha en till männen där men vi skulle ha en till kvinnorna resten och ta Raiko kom nettopp beinlöst fokusera på att kvinnorna skulle fram och här var då I Ärdal eller vad det var att ta så då vi också spela flopper. Jag hade äsne nu vet jag att du sagt att du var på jag vi högt men det jag vet heller inte. Men en dronker som milet det att det var helt otroligt att såja mil. Shot om Jon Europaborg. Hvis man ser allt kappingar så han uppeborg jag vara valde den bästa läkaren. Jag kan säga det jag tycker att jag Jon Walter Östen tror att han så gånger undan det där om att slå I jacknon. Så lättar hinna fylla efter. Känner Jakob? Jo men det börjar att men alltså det som är stått lite där det var Kare kom till döms inför Raiko I första set någon. Kare Raiko egentligen gör det att vi nästan är via tappa sättet och då kommer Kare som Eisen runkor och bryter det hela och spelar faktiskt som bästa dist och är någon. Så där onko visar faktiskt Eisen vi är inne där. Det är helt säkert alltså. Emil helt outjust. Så vi renner ta I 3 set. Så när du var Borgarstjåren I Sarvaj. Vad är det att säga för bygderna och kommunerna att det nu är då fullständigt öjnaråande I översta toppen under förska floppaltet? Ja, det är en fantastisk känsla och särskilt att han har heter väl så sträv man heter 3 dävaren som vi brukar för att nå oss ner. Och Kjell Paulsen nämnde att som målen är en 500 skulle golv I och han heter ända ja. Och jag hade att alltså jag värderar en 5-sättare där. Jag hade att åka spalt och nägg bättre där än där spalt och söndag. Och ej. Det är ju så att vi har vunnit 3-0 till. Nej, men här var det, jag ska inte säga att det är rocknar vi har vunnit 3-0, men är rocknar vi att vi kunde spela bättre än vi spelade söndagen. Ta våra åkara män som den mål. Det var en trudgeman som man kunde ta på sig ur som inte hade försiktigt till att spela söndagen. Här rocknar vi fick på plats till det. Och där kom det så här med distrin där var tatter. Han var rättliga tatter och han kunde sagt hans väg. Bägge första sätten kunde för båda vägar. Det är psykologiska som ofta blir värre. Om du 8-2-0 sätten, ja men så slappar du av I 3 sättet. Det var helt tydligt att SO ville inte riskera det. Nej, det börjar att och det var nästan stort att såja att han ville bara vinna här och nu på det Ivsteg. Tack för tippa er och goda varslo kvällt och lucka vi alldeles ner. Ja, tack för det Marianne och tack för utvarpingarna. Det är otroligt spännande gjort. Ja, det är det väl. Välgången Stiggo. Tack för det.